You remember how I felt when we were just so young. Yeah, we'd do anything we wanted and we'd do it for fun. Vad fan är det med dig? Trött. Hallå. Vad är det jag såg på svenskan? Du såg på svenskan? Ja. Vad fan? Det var jävla morfemjakten. Herbie. Alltså sluta kalla mig. Jävla fresh cut, jävla geometri. Vad jävla? Ja, du har klippt dig. Va? Det är så som du har så koll på sidan där. I'm Oscar number two. Nu är du med. Nej. Hej Anna, nu ska jag... Ja men jag håller ju den här. Det är bandet. God morgon allesammans. Välkommen till en liten video. Du gör inte en video. Jo. Coolt. Hoppas allt är bra med er. Vi har börjat dagen med svenska. Kan man älska dig? By the way, så filmar vi detta på iPhone 8 plusen. Kameran är sjuk. Eller hur? Är den sjuk? Har den influensa? Jag äter här, för man måste göra om allting. Alltså. Nu vet jag inte. Nu är tiden ute. Okej. Jag var röd alla röda. Nej, vad fan! Jag var röd i för sig. Jag var röd. Nej. Jag var röd. Nej. Jag var röd. Jag var röd. Jag var röd. Så kämpade för att få alla röda. I smashed you, bro. Nej. Men jag kan vinna. Du gjorde ju alla blåa. Jag gjorde alla röda. Nej. Jag gjorde dem. Om du klickar så blir de blåa. Jag gjorde dem röda. Va? Jag gjorde dem röda. Hej du. Ja. Nej. Du var blåa. Ja. Nej, men varje gång han klickade så blev de blåa för jag hade gjort dem röda. Men de vet ju inte att det är jag som klickade. Det kan lika vara du ju. Jag klickade dem till röda. Nej. Att du har missförstått en annan sak. Okej, vi kör igen. Jag ska vara röd. Nu ska jag bege till Alexander för vi ska ut och springa en liten runda så här för på vår söndag. Så ska jag springa en krankrummilen här ute. Jag behöver lite om lite öva lite. Hej Alexander. Hej Oskar. Titta ut igen. Hej. Ja. Hej, det är det. Hejsan. Det är bra. Det är bra. Nu ska de ut och springa. Och men de menar de vi, och du ska cykla med vi. Vi kan vara kameraman då. Ja. Det är bra. Nej, ni får inte klaga på mig nu liksom. Jag, du vet. De klagar inte, det blir jättebra. Vadå? Din flickvän ska vara kameraman. Ja, ja. Jag är som fotograf. His heart was a stone, but then his hands were wrong. I turned him to gold.
redan färdiga, vi är precis färdiga, du börjar pilla på din bil. Läppen var utryckt. Åh oh, nej. En trasig. Varslös för dig. Det är jag så kör. Nu är vi färdiga här. Tack för åkturen, Alexander. Tack själv. Tack för filmandet. Jag tror vi kan sluta vloggen där, de kan faktiskt få vara med. Tack så mycket för att ni tittade. Ha det så bra, vi ses, tack och hej, lev på steg.